tittarnas reaktioner mot Jenny Strömstedt efter klädvalet i Nyhetsmorgon. Jenny Strömstedt är ett välkänt ansikte i Nyhetsmorgon. I flera år har hon lett programmet och har kommit att bli en av TV4-tittarnas absoluta favoriter. Nu mottar Jenny starka reaktioner efter sitt klädval i morgonens program. Se plagget här. TV4-profilen Jenny Strömstedt, 50, har i flera år programlett tittarfavoriten Nyhetsmorgon på lördagar. Hon är gift med musikern Niklas Strömstedt sedan 12 år och tillsammans är de ett av Sveriges mest folkkära par. Jenny Strömstedts frånvaro i Nyhetsmorgon. Tittarna är vana med att se Jenny Strömstedt leda TV4:s succéprogram Nyhetsmorgon under lördagar. Hon har tidigare synts tillsammans med kollegan Steffo Törnqvist, 67. Den folkkära programledarduon körde torsdagar och fredagar tillsammans i hela 16 år. I fjol splittrades de och upplägget har därefter förändrats. Steffo Törnqvist på vardagarna med Maria Forsblom, 36, eller Sofia Gate, 41, och Jenny kör själv på lördagar. Tidigare i sommar kom Jenny med beskedet att hon lämnar TV-rutan i några veckor. Hon skulle nämligen på en välförtjänt semester och hon valde då att dela med sig av nyheten i direktsändning, minuter innan arbetspassets slut. Jag går på semester om en minut, sa hon då. Ha en trevlig semester, säger hennes kollega i studion, och ger Jenny en stor kram, varpå Jenny tillade. Jag är tillbaka i juli. Jenny Strömstedts klädval skapar starka reaktioner hos tittarna. Nu har tiden passerat och Jenny Strömstedt är äntligen tillbaka i TV-rutan. Under semestern har Jenny bland annat firat bröllopsdag med maken Niklas Strömstedt. Kärleksparet firade 12 år som gifta, ett så kallat sidenbröllop. Jenny Strömstedt delade då med sig av lyckan och hur de valt att fira bröllopsdagen i ett inlägg på sin Instagram. Man hemma, skumpa i glasen, ostbågar i skålen och grym Wimbledon-final på TV. Jag vill fira sidenbröllop varje dag. Och tänk att just vi hittade varandra, skrev hon då. Efter en härlig semester är Jenny Strömstedt alltså nu tillbaka i Nyhetsmorgon. I morgonens program kunde vi se henne iklädd en somrig klänning. Klädvalet skapade starka reaktioner hos tittarna som dessutom verkar glädjas åt att Jenny är tillbaka. På hennes Instagram strömmar kommentarerna in. Så vacker sommarklänning, fina du, skriver en följare. Blev så glad när du var tillbaka i rutan och vilken vacker klänning, hälsar en annan. Som jag längtat efter dig. Och vilken vacker klänning är, skriver en tredje. Vi hälsar Jenny Strömstedt välkommen tillbaka och hoppas att hon har haft en härlig semester.